Södertälje fotbollsarena och match mellan Syrianska och Åtvidaberg inför 1799 åskådare. Även några tillresta ifrån Åtvid som synes på plats. Men de fick en tuff start, både supportrar och spelare i Åtvidaberg, för det var Syrianska här i den 23 minuten som tog ledningen. Perfekt timing är det upphoppet. Admir Aganovic nickar in 1-0. Johan Arnäng stod det väl avvägda inlägget och 1-0 i matchminut 23. Aganovic är fjärde mål för säsongen. Nu följde några lyckominuter för Syrianska, för det skulle bara dröja två stycken minuter innan det blev 2-0 också. Det börjar här då på högerkanten och så ett inlägg av Sleiman. Den nickas ju mål av Åtvidspelaren Anton Tinnerholm. Ett klockrent självmål, snopet för Tinnerholm och Åtvidaberg, och en 2-0-ledning för Syrianska i den 25:e matchminuten. Och det speglar vi inte riktigt hur spelet gestaltade sig, för det var minst lika mycket Åtvidaberg och man skulle få en reducering här tämligen omgående. Magnus Erikssons frispark går in i mål efter schabbel av Dwayne Miller. Vi ser hur besviken han är på sig själv att släppa in den frisparken. Magnus Eriksson, en riktig målskytt för Åtvid, hans 10:e för säsongen. Vi ser det studsar lite lurigt där, men där ska han ju greppa Dwayne Miller. Men det är i alla fall 2-1 och kontakt i den 33:e minuten för Åtvidaberg som tog över allt mer spelmässigt. Och det var ett läge till då, en frispark från Christian Bergström. Men där revanscherar han sig ju. Dwayne Miller är ju på där med fingertopparna och sen bollen även i stolpen. Detta i den 40:e minuten. Mycket Åtvidaberg då inför den andra halvleken, och så skulle det också bli spelmässigt då under matchens sista 45 minuter. Och där får Mattias Mete en riktig praktträff och det är 2-2 i 53:e. Mete kom in när andra halvleken började och spelade bara drygt 7 minuter innan han kunde göra mål, sitt andra för säsongen, och utjämnat 2-2. Magnus Eriksson spelade fram. Och sista halvtimmen av matchen, mycket Åtvidaberg som var närmast ett segermål. 10-1 i skott på mål. Och vi såg där en riktig rökare från Mete då i 61:a minuten. Det närmaste man kom ett segermål. Den Syrianska lyckades reda ut i alla fall en poäng i matchen. Vi ser en fin räddning där av Miller. 2-2, Syrianska 21 poäng i tabellen. Åtvidaberg fortfarande på övre halvan med 27 poäng.